Varför har du köpt gris för? Va? Varför har du köpt gris? Ja, just det. Du äter inte det. Jocke, han tycker att han är en väldigt fin smakare och har väldigt mycket åsikter om andras mat. Och då blir vi ofta så här, ja men laga mat själv då för helvete, ungefär. Ja men sluta pilla när jag ska göra mat. Det är på tiden att du börjar äta lite bacon. Ja, det är faktiskt det. Så idag tänkte han att jag ska laga godaste maten till er idag och nu ska jag visa mina kunskaper för att era mat smakar skit ungefär. Vi får kolla något annat åt dig då. Kycklingfilé? Ja. Jag hade inte en tanke på det, att han inte äter fläsk. Men ibland så kan han äta fläsk. Så det är jävligt svårt att veta så här. Jaha, är det jämn vecka? Ja, men då äter du inte fläsk. Jaha, men nu är det ojämn vecka? Ja, men då äter du. Fan! Vad är det nu? Missat körsbärstomaterna. Åh, ja, det är typ det viktigaste. Fan! Daniel, kan du snälla åka till affären? Måste jag köpa? Ja, det är så viktigt. Ja, alltså, ja, hela rätten alltså faller. Men du vet väl inte ens vad körsbärstomater är? Jo, du får körsbärstomater på dem. Okej. Okay. Hejdå. Jag har ju en maträtt och jag har alltid gjort den så jävla bra. När du ska laga mat så gör du alltid den här, så det känns som att det är ett safe card. Ja, för jag tycker den är god förmodligen. Jag står ju inte och lagar mat, jag tycker det är äcklig. Hur är den? Det är verkligen när jag bjuder hem folk, då gör jag den och alla bara, oh shit. Men idag gick det åt helvete alltså. Är du på riktigt? Hej, hej. Vadå? Ge mig de riktiga tomaterna. Det är de tomaterna. Det här är vanligt. Men alltså, vad fan? Jag sa ju att du inte visste vad det var. Körsbärstomater. Kan jag få de riktiga? Funkar de här gärna? Nej, det gör de inte. Vart är de riktiga? Jag får gå och köpa igen. Kan du bara förklara, varför skulle det här vara körsbärstomater? De är stora som körsbär. Nej, körsbär är så här stora typ. Nej, Iran är de större. Jag åker och köper. Jag kommer Iran tillbaka sen. Iran är de större. Alltså, du har en ursäkt till allt. Ska kolla, åker han iväg så är det ju helt otroligt. Ja, jag sa ju det. Alltså, så där sjuka man inte på. På riktigt, alltså, jag trodde du hade typ ett handikapp när jag såg det. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.